We are in a tana. And my solidarity. Vad gör ni? Vi gör det här för att visa att män och kvinnor är lika mycket värda. Vad det är det här att göra? Nej, men det är väl att gränsen mellan man och kvinna suddas ut. Ja, precis. Det här har i alla fall gjort mig hungrig. Jag går ut i köket och fixar någonting för oss att äta. Sitt kvar. Hjälp mig. Videodagbok 70-talet. De sa att kvinnorna och pojkarna var lika. Men det är ju ändå Lotta som gör allt mat. Det är lite konstigt tycker jag.